Erik, när du var här i våras, då var du precis på väg att åka till Eurovision och sådär. Du var väldigt så här, inte nervös, men du verkade liksom väldigt taggad inför det hela. Absolut. Idag när du sitter här, du verkar så himla cool och relaxed. Ja, nej men då var jag absolut jättetaggad. Då var det mitt upp i allt liksom och jag visste inte riktigt vad som skulle hända. Men det vet jag ju nu och på något sätt så... Det där har man redan lagt bakom sig på något sätt, hela allt vad det gäller Mello och Eurovision, och gått vidare. Så man är så, som du säger, lite så avkopplad från allt vad det kommer till det på något sätt. Men hur har din vardag sett ut sen efter Eurovision? Nej, det är pretty much the same faktiskt. Väldigt, väldigt mycket musik. Släpper nytt material hela tiden. Jag släppte ju album i somras, volym 1, och uppföljaren till det kommer om en månad. Och det är det jag har jobbat med hela tiden. Sen så har vi fått bra fjut på utlandet. Kanske inte bara var tack vare Eurovision, utan tack vare Hearts in the Air som var singeln därefter, som väckte intresset utomlands. Så att jag är väldigt glad och känner mig väldigt så här, lyckligt lottad att jag får chansen att göra allt det här. Vi ska återkomma till din utlandskarriär lite senare. Men den här takten som du släpper material i, det är ju extremt flitigt. Vad tycker du att du vinner på det? Nej, alltså det handlar inte om att vinna något på det egentligen. Det handlar mest om att man vill ju få ut det man skriver. Jag skriver väldigt mycket låtar just nu. Så att det var ju av Robin som jag fick den inspirationen, kan man väl säga, att släppa mer än ett album. Jag har inte ens tänkt tanken, om jag ska vara ärlig, men hon gjorde det med sina body parts och jag tyckte det var en hur bra idé som helst. Jag förstod varför. Man har ju mycket material och man vill inte släppa 20 låtar på ett album, för då får man inget utrymme att glänsa, om man säger så. Då släpper man hellre 2 album. Så att jag tyckte bara det var väldigt... väldigt bra att få ut all musik, för man vill inte så heller sitta och spara något som kanske kännas out of date om 3 år. Liksom. Åh, det går fort, men det känns gammalt efter 3 år ju. Ja. Loveful med Cardigans här i Petri Populär. Jag säger hej och välkommen till Erik Saade. Tja. Hur är läget, Erik? Det är bra. Jag sitter här med hatt och försöker ha hörlurar på mig samtidigt. Ja, det är ungefär som när folk ska ha keps och hörlurar. Det är alltid lika spännande, men du lyckas ju rätt så snyggt med det, tycker jag. Tack. Jag tycker vi gör så här, vi tar en bild på dig med hatt och hörlurar, så lägger vi upp det på vår hemsida. Och vår webbkille kan smyga in hit och fota. Du, Erik, får också säga grattis i efterskott. Tack så jättemycket. Du är precis fyllt år. Precis. Jag känner mig riktigt gammal nu. Hur gammal är du? 21. Det är ingen ålder. Men du, hur firade du din födelsedag? Jag var ute med min familj faktiskt. Så att de kom upp till Stockholm bara och han träffade lite nära och kära. Fick du några presenter? Absolut. Men jag önskar mig faktiskt ingenting i år. Jag tycker man, jag vet inte, jag kräver ingenting längre, så jag... Har du allt redan? Nej, men alltså, vad ska jag säga? Jag tycker väl att, jag vet inte, jag känner bara att jag kommer inte förbi den åldern på något sätt, där man verkligen önskar sig massor med grejer. Liksom. Det här med att det alltid är mycket roligare att ge än att få, jag håller inte alls med om det. Jag tycker det är så mycket roligare att få. Nej, jag håller med om att det är roligare att ge. Vad fick du för någonting? Jag fick en utbjudning för det första. Så fick jag en massa saker till hemmet. Liksom. Ah, okej. Okay. It's a private stuff. Ja, jag förstår.